Kärnkraft eller vindkraft? Låga elpriser eller höga elpriser? Vi har fått en del frågor från tittarna också till det, det här Samtal med samhället som den här gången gästas av professor Jan Blomgren, kärnfysiker. Jag heter Christoffer Jarnvall. Jag gör Samtal med samhället här på Riks. Välkommen! Ja, men välkommen hit, Jan Blomgren. Mm, tack så du ha. Du har ju varit här tidigare så att eh, du är bekväm med fotöljen förstår jag. Sorry. Den är insutten. Ja, <laughs> precis. Ja, nu är ju sommartider här och eh, alla trodde väl att elen skulle bli billig som den brukar bli då till sommaren men den, det har den ju inte blivit. Då. Så jag tänkte vi skulle prata energi. Eh, vi ska prata mycket om el, energislag och, och så vidare. Och, eh, jag menar, du talar ju själv mycket om kärnkraft och, och eh, ja, vad är det som är så bra med kärnkraften? egentligen? Ja. Ingen älskar väl en viss energiteknik, men alla älskar att ha el. Mm. Eh, energi är ju hela grunden för ett väl fungerande samhälle med hög livskvalitet. Mm. och På något sätt måste den göras. Eh, om vi jämför de olika tekniker som finns, att göra så kommer kärnkraften rätt bra ut. Det vill säga att det har Lågt klimatavtryck, lågt, ganska låga kostnader om man ser till att köra den under lång tid på ett klokt sätt och så vidare. Men någonting som man har glömt bort i den politiska debatten så har det varit att el är ett system. Det handlar inte om att vi har några anledningar som producerar el och så trycker vi in det och sen kommer det fram i ditt vägguttag som någon slags magi. Utan hur man producerar elen spelar roll för att den också ska komma fram till användaren i rätt ögonblick. Det är inte magi alltså? Det är inte magi, nej. nej. nej det krävs väldigt mycket mm. tänkande. Man, man kan inte fatta beslut om det hela baserat på powerpointar utan det krävs väldigt mycket kunskap. Mm. Och Det som krävs för att strömmen ska finnas i varje ögonblick, att den ska vara stabil, att systemet inte ska trippa och så vidare. Väl, det kallar man för stödtjänster och väldigt mycket av de stödtjänsterna står just kärnkraft för. Och Det beror inte på att det, att det är atom tjänar man klyver utan att det är stora och tunga anläggningar som är väldigt välgjorda för att stabilisera elnätet. Och här ser vi nu effekterna att när vi lägger ner de anläggningarna så ersätter vi dem med väldigt lätta anläggningar som inte har den här tyngden, den här stabiliteten i sig, på den svenska vindkraftverket. Mm. Då får vi ett väldigt svajigt elsystem och det börjar vi se väldigt mycket problem med nu. Mm, mm. Ja, till exempel det här att vi, vi har ju vant oss vid att elpriserna går ner rätt rejält på sommaren. Mm. Naturligtvis förbrukningen också, så att det syns ju på räkningen. Men, men vi har inte låga elpriser nu, utan de är höga, högre än någonsin. Ja, och så kommer det fortsätta vara i säg, åtminstone tio år framåt. Även om vi fattar kloka beslut nu så kommer den här situationen inte att gå att lösa på mindre än ett decennium ungefär. Nej. För den tid det tar att bygga upp den här sortens tung, stabil produktion som går dygnet runt, året runt och stabiliserar elnätet. Men du, det här är ju en politisk stötesten, det har vi lärt oss. Det. Men nu verkar det ju som om Socialdemokraterna och till och med Miljöpartiet börjar svänga i frågan och säga att Nej, men det är väl okej okay med lite kärnkraft. Är det så? Ja, där kan vi konstatera att stora delar av den svenska journalistkåren gick ju på propagandan, för det här är snack på den mm. svenska. Mm. Den berömda presskonferensen med Farman Farmanbar och Annika Strandhäll som det sades, öppnade för ny kärnkraft. Vad var de sa egentligen? De hyllade vindkraft större delen av tiden, talade illa om kärnkraft större delen av tiden, och sen sa de: Men vi kan möjligtvis tänka oss att låta de befintliga anläggningarna fortsätta. Ja, det var ju ingen nyhet. Ja. Och man sa: ja vi, vi kan tänka oss att titta på det här med små modulära reaktorer. Mm. Det vill säga ungefär samma typ av kärnkraft som vi har idag, fast helt enkelt många små istället för få stora. Mm. Mm. Men som lagstiftningen är gjord i Sverige så är det väldigt svårt att bygga sådana här i stor skala. Eh, vi kan bara bygga några få och det gör ingen stor skillnad. Eh, och Det kostar väldigt mycket att bygga dem beroende på lagstiftningen inte beroende på reaktorerna, utan, utan att det är helt det avgifterna är väldigt höga. Därför tekniskt sett så går det väl inte, går ganska fort? Ja, det, det är inte där skon är. Mycket snart efter den där presskonferensen fick ju då Karsaya Farman var frågan om tänker ni ändra lagstiftningen så att det här blir ekonomiskt möjligt. Då? Och Det var ju blankt nej. på mm. den punkten. Ja. Och Per Bolund... Egent, egentligen Det enda han lovade i en, i en intervju det var ju att inte lagstifta mot forskning. Det är det enda i sak han lovade. Det var hyggligt av ja, ja, fantastiskt att inte ja. inskränka tankefriheten i Nej, Sverige. Det var så långt han kunde ja. sträcka sig. Alltså. Men jag kan berätta vad det här beror på. Ja. Det är att nyligen så har Strålsäkerhetsmyndigheten tagit fram regelverk för den befintliga kärnkraftsflottan i Sverige. Mm. Det tog nio år. Mm. Man kan, man kan räkna med att ska man ta fram ett nytt regelverk för en annan typ av teknologi som vi inte har idag i Sverige, lär väl ta ungefär lika lång tid. Mm. Det vill säga två mandatperioder. Mm. Så genom att säga att ja, men vi öppnar för det här, mm. de har flyttat frågan tio år bortåt i framtiden. Mm. Mm. Då kan man säga att ja, men vi är inte emot, men man släpper inte fram den nya tekniken. Nej, nej, just det. Så någon gång i början av 2030-talet så kanske eventuellt så skulle vi kunna se någonting. Så, så skulle vi kanske kunna ha ett regelverk på plats som man, mm. ja, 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 man kan börja överväga. man mm. kan börja överväga. Ja, nej, men jag förstår. Det var klargörande för att det var nog många av oss som, var, som, som också blev tagna på sängen att plötsligt så, så svängde både Sosana och miljöpartiet i, i det här. Men så var det alltså inte utan det, det var en fördröjningsstrid. Det, var en, det var en snygg PR-kupp. Ja, jag förstår det inför valet. Ja. Mm. Men du, jag gjorde faktiskt så här Jan inför dagens samtal att jag påannonserade att du och jag skulle träffas här i samtal med samhället och bad om, om läsarnas frågor och kommentarer. Så jag har fått in en, en drös faktiskt. Ska vi dra dem? Det är en helt frågebatteri batterier. Ja, det var ja. ja, en fråga som, som lyder så här. Hur många har dött i kärnkraftsolyckor man jämför då vad ska vi säga, farligheten med andra energikällor. Hur, hur, hur ligger kärnkraften till? då? Uh, hur många timmars sändningstid har vi? Du får prata på, men om någon timme så, där så kan vi börja ja, runda ja. uh, Det här är ett svårt ämne. Därför att dels pratar om direkta dödsfall folk som har dött i strålskador och så vidare. Där har vi egentligen bara en olycka i världshistorien och det är Tjernobylolyckan mm. i Sovjetunionen. Mm. Och det var en reaktor som var byggd på i en egentligen militär teknik från början. Ja, en det, helt annan teknik har, än vi har i Sverige. Ja, en, en helt då. annan teknik. Mm. Det, så man har, vi har inte kunnat lära oss särskilt mycket av den. Uh, Fukushima och Three Mile Island i USA, uh, de, det var reaktorer av den typ som vi har här i Sverige och där dog inte en enda människa på grund utav det. Utan mm. I Fukushima dog man två personer för att de drunknade och en ramlade ner. på grund av jordbävningen. Mm. Lite så. Mm. Så att direkta dödsfall har man inte. Däremot så har vi i fallet Fukushima att jordbruket inom ett dryg kvadratmil ungefär så är olämpligt. Och man har evakuerat vissa områden. Mm. Och det är naturligtvis tragiskt. Det. det hade ju skönt om man hade sluppit det. Mm. Sen har Sen Vi frågan om, vi vet att höga stråldoser kan man få cancer av längre bort i tiden. Och det vet vi från atombombsfällningarna i Japan 1945. Men Sen gissar man att det också betyder att små stråldoser kanske också är farliga. Men är en ren gissning, Vi kan inte undersöka det vetenskapligt. Men om man har sådana gissningsmodeller, då kan man säga då att framförallt Tjernobyl borde leda till några tusen extra cancerfall. Mm. Men vi kommer aldrig att kunna upptäcka det, för cancer är en så vanlig sjukdom. Ja, så att det, det sticker liksom inte ut i statistiken. Och det är omöjligt att göra etiskt godtagbara experiment för att ta reda på det med den saken. Det blir lite som, mm. um, man, man, ja, man vet inte vad det beror på. Det är lite som, som människor som diagnostiserades med corona när de dog så så var det inte säkert att de dog av, av corona. Nej. De kunde ju dö ändå. de de hade corona när de dog. Så att säga. Det är en liknande problematik ja. här. Men om vi, om, även om vi tar med de effekterna, mm, mm. de gissningarna... Även om vi tar med dem och så tittar vi på hur många döda har vi har per kilowattimme vi producerar och så, så ligger kärnkraft i särklass bäst. Mm, mm. Medan menar, även, även vindkraften har högre... Dödlighet. Jag hör någonstans 47 stycken har dött eh, i samband med vindkraftsolyckor eh, under åren, worldwide. wide. Det var någon siffra som kom. Men kanske fler, mm. jag vet inte. men det, det var den siffran Jag hörde här om dagen. Jag har inte de exakta siffrorna, där, mm. men det jag har siffrorna dödsfall per terawattim och liknande. Mm. Mm. Och Det största sättet att göra, göra el i världen är ju kolkraft. Mm. Och det sticker också ut åt andra hållet. Mm. Det är oerhört mycket människor oerhört som dör i rasolyckor, i kolgruvor För att inte tala om själva avgaserna från mm. Det är ju Flera städer i världen som är rent ohälsosamma att mm. ens vistas i mm. på grund av utsläppen från kolkraftverk. Mm. Alltså att kolkraften tar alltså miljoner bokstavligen, liv i världen även när det inte är en olycka, ja, ja, även när det. grejerna fungerar. Ja. som det avsett. Så att man, man har, och nu är vi i situationen i Tyskland att man stängt ner kärnkraften mm. och ska starta 26 nedlagda kolkraftverk mm. mm. varav många är av den skitigaste sorten, brunkol. Mm. Hur tänkte man här då? Ja, ja, jag frågar, det frågar, frågar tyskarna. Men det är nog många som är förundrade över det som händer nu. Men, ja, nej, för Det här är ju intressant och, och, och då kommer vi in på en annan fråga som jag fått från läsarna. här. Hur mycket bidrar kärnkraften till att påverka klimatet i den ena eller den andra riktningen om man då jämför med alla energi, andra energislag? Vi var inne på, på kärnkraft kontra kolkraft nu. Det man normalt sett gör så är att man tittar på hur mycket el producerar en anläggning under sin livstid. Och hur mycket utsläpp av diverse gaser mm. eller hur mycket energi gick det åt för att vi skulle kunna få den här nyttiga användbara energin? Mm. Det är alltså olika typer av livscykelanalyser. Och I stort sett på varenda punkt så ju kärnkraften ut som etta, det vill säga den som har, ger mest energi i förhållande till den skada mm. mm. Ja, intressant. Vilken energikälla skulle du säga är mest hållbar ur mänskligt och ekonomiskt perspektiv? Ja, jag, är rädd att jag är tvungen att svara kärnkraft. Då. Efter... Du vidhåller kärnkraften. Ja. Mm. Ja, gör man vetenskapliga analyser så vinner den nästan varenda analys. Mm. Mm. Men sen, kärnkraften är ju inte problemfri. Det större... Det som länge var ett väldigt stort problem det var att det här är ju en ny teknologi. Faktum Att att det här driva atomer och få ut, eh, få ut energi och det det är ju egentligen den enda nya energikälla vi har upptäckt efter att människan lärde sig att skriva och bruka jorden i, ner i Irak för 5 000 år sedan. Mm. Alla andra sätt att göra energi har ju varit kända, även om teknikerna för det har ju onekligen blivit något mm. bättre. Mm. Men det här är det enda riktigt nya vi har upptäckt någonsin på 5 000 år. Och det är klart att en ny teknologi tar ju lite tid innan man har ruskat av sig barnsjukdomarna. Och ett svårt problem man hade till en början var att det här upptäckte man ju ungefär samtidigt som andra världskriget bröt ut. Och Då var det ju frestelsen oerhört stora att se kan vi göra bomber av det hela. Mm. Och det visade sig att det, ja, det kunde man. och De två fällningarna över Japan då. 1945 är det fruktansvärda exemplet mm. på hur hur den här tekniken felaktigt använd kan skada väldigt många människor. Mm. Och när man då sen efter kriget började på att utveckla den civila kärnkraftstekniken så hade den liksom redan en stämpel i pannan. Det där svampmolnet från Hiroshima hade redan satt bilden. Och jag tror att mycket av motståndet mot kärnkraft ligger där. Man trodde att det kunde explodera som en atombomb. Det kan det inte. No. Och man, man såg kopplingar. Det var inte helt fel då, därför att man visste inte. USA var jätterädda för att sprida kärntekniken till många länder för de sa att då kanske får kärnvapen i varenda skurkstat i hela världen. Mm. Mm. och man startade då internationella kontrollprogram IAEA, det internationella atomenergiorganet fick som uppgift att se till att den här tekniken användes civilt men inte militärt och liknande. Och det var en befogad rädsla då vill jag hävda därför att man visste inte. Nu idag har vi sett då i historiens ljus att Skurkstater som vill skaffa sig kärnvapen de gör det ändå, och de gör det inte via kärnkraftverk. Utan det är, man, man har ett separat militärt program och sen bygger man civila kärnkraftverk vid sidan mm. om. Då, så att säga. Ja, du, eh, sen Kärnkraftens motståndare, då, vi tar Per Bolund och Märta Stener, de säger ju att den inte är lönsam. Har de inte rätt? i det här? Bär den inte sina egna kostnader? kanske? Finns det straffskatter som belastar den? Ja, det här Att, vi lön, att fyra reaktorer lades ner för ett par år sedan i Sverige det var ju en konsekvens av att man hade en hög straffskatt bara på kärnkraft. Så man Så att att säga säga skattade bort den. Och jag brukar ju säga då Allt kan bli olönsamt med hjälp av skatter. Mm man la en skatt som alltså var en tredjedel av försäljningsvärdet av elströmmen ungefär som elpriserna såg ut då och det finns ingen tung industri som klarar av att ha en lönsamhet om man snor en tredjedel av inkomsterna direkt typisk lönsamhet Nej. i pappersbruk och stålverk och så det ligger kanske på 10%, procent mm, inte mm. på 30 40 50 procent så det var ju det var ju ett sätt att, mm. att släcka ner det hela mm, mm. men åt, om man tittar på Kärnkraft har problemet att det kostar ganska mycket pengar att bygga. Men sen håller utrustningen väldigt länge och den är billig att köra. så man bara tittar på att oj jag måste lägga upp 100 miljarder på bordet här för att bygga en, en ny anläggning med två reaktorer i, då ser det ut som väldigt mycket pengar. Men sen att, att utrustningen håller i 60 år eller kanske mer. Idag vet vi inte ens. Det finns verk som har tillstånd att köra i 80 år och det är ändå grejer som är byggda på 60-talet. Mm, mm. Slår man ut investeringskostnader över hela denna långa tid, blir jättelåg. Mm. Ja, det blir Ja, det. Och, och det man också glömmer bort i den politiska debatten, och det tror jag är medvetet, så är det att det här är återigen ett system. Mm. Du kan inte bara producera el och säga att nu är vi klara, utan du måste ha ett elnät för att transportera det hela till kunden. Elnätet kostar ofta ungefär lika mycket som att bygga anläggningen om du bygger stora centrala anläggningar av typen kärnkraft, kolkraft, stor vattenkraft och så vidare. Men om du bygger väldigt många små anläggningar runt om då går åt väldigt mycket mera ledning och då kan du hamna på dubbla eller tredubbla kostnaden mm. i nätet jämfört med vad det kostar att bygga själva produktionen. Och det har man inte med i diskussionen. Nej, ja, förstår jag. Sen kommer en fråga här om då, gamla reaktorhallar som, som står oanvända. Idag. Kan man återanvända gamla reaktorhallar? Och jag gissar att man funderar på om man kan starta om kärnkraft där eller kanske så kan man göra något annat där. Mm. Den första är, Kan vi återstarta de nedlagda svenska kärnkraftverken? Och det är en fråga för varenda gång. Mm. Jag tror inte att det är en bra idé därför att de är ganska hårt förstörda. Man har plockat bort en massa utrustning och använt som reservdelar på andra ställen. Mm, mm. Och Man har tvättat dem invändigt med starka kemikalier. Det har aldrig hänt i världshistorien att man återstartat en sån anläggning för då är det svårt att bevisa att den håller för de tryck man vill ha. Och det... mm, mm. Jag kan inte se den reaktorägare som skulle ta risken att rören går sönder efter att man har gjort den här behandlingen. och så jag bedömer att det är enklare, snabbare och billigare att bygga ett, ny, ett nytt kärnkraftverk mm. än att återstarta mm. det svenska. Mm. Men sen är frågan om vi nu har ett nedlagt verk och så har vi plockat ut en massa turbiner och reaktorer... och allt möjligt annat. Och kan så har man har bingohallar ja. nånstans? Det, det är ett tomt betongskal. Mm. Det troliga är att det, vill man göra något annat så är det nog enklare och billigare att bygga ett nytt mm. än att försöka konvertera en sån anläggning. Ja, här fick vi ju svar på då. För nästa fråga var varför är det så svårt att återstarta ett stängt kärnkraftverk? Ja, det, den har vi det har du nu. svarat på. Ja. Ehm, ytterligare en fråga. Det talas inte så mycket om fjärde generationens kärnkraftverk. Va, vad kan du säga om den? Det är väldigt spännande teknik. Mm men det är en teknik som ännu inte är framme vid att vara så väl fungerande och ha så låga kostnader att det är intressant för en privat investerare. som vill bygga en anläggning och tjäna pengar. Men grundtanken är tjäna följande. den typ av kärnkraft vi har idag, där använder vi vatten som värmebärare. Det gör att det är bara vissa tunga grundämnen som fungerar som bränsle. Men om du kastar ut vattnet och sen tar du istället och använder smälta metaller eller heta gaser som värmebärare då finns det många fler ämnen som kan fungera som bränsle. Men tekniken är svårare och dyrare. Mm. Mycket av det man har varit intresserad av har varit att återanvända. När du kör bränslet i dagens typ av kärnkraft dels klyver du och får ut energi. Det det var ju det vi ville. Mm. Men du bygger också upp tyngre grundämnen än uran. Så du bygger upp grundämnen som inte finns i naturen. Och En del av dem går att klyva, men de går mycket effektivare att klyva om du har en smält metall istället för vatten i närheten. Men för att det här ska fungera då måste du ha en svår och dyr kemi där du... Efter att du har plockat ut bränslet ur dagens kärnkraftverk så kan du lösa upp det på olika sätt. och vis. Du kan använda kemikalier för att plocka fram de ämnen som du nu vill göra ett nytt bränsle av och inte de andra som, som kommer att stoppa processen om du låter dem vara med. Och den här kemin, det är rätt mycket där skon klämmer nu. Det finns kemi som funkar, men det finns inte kemi som funkar enkelt, billigt, pålitligt på en kommersiell skala idag. Mm. Ja, jag förstår. Hur mycket av det utbrända kärnbränslet kan användas i generation 4? För där talar man ju om att man kan återanvända det. Ja. Ja, nu, när, man, när man stoppar in bränslet i reaktorn mm. då har vi ungefär en 4 procent Uran-235, som då är det bränsle vi huvudsakligen använder idag och resten, Uran-238, som är lite av en åskådare till en början. Men Uran-238 byggs om och blir tyngre i grunden men framförallt plutonium. Mm. Så att När vi sen plockar ur det bränslet ur reaktorn och suttar där i fem år och vi tycker att nu är vi färdiga, så har vi då 3-4 procent plutonium. Det plutoniet går i princip att använda som bränsle i fjärde generationsreaktorer. Vi, redan idag så plockar man ut en del av det här plutoniet och bygger ett nytt bränsle av i länder som Frankrike till exempel. Och då kan man säga att återvinningsgraden där är ungefär 10 procent så att bränsle från tio reaktorer kan hålla en ny reaktor igång. Men då är det alltså dagens typ av reaktorer, att vi kör om det där. Men ska man göra det riktigt effektivt då är det den här typen av fjärde generationens reaktorer. Men beroende på hur du bygger dem så kan du köra väsentligen oändligt. Därför att du kan bygga dem på ett sådant sätt att du skapar lika mycket nytt klyvbart material som du klyver av. I, i processen. Och Då kan du hålla på väldigt länge. Mm, mm. Eller så bygger du den bara som att, så att säga, bränna mera bränsle än den skapar nytt. Det kan du också göra. Så att Man kan inte ge ett exakt svar på hur mycket man kan återvinna. Det beror på hur man bygger tekniken. Mm. Ja, intressant. Minikraftverk. Är de säkra? Hur lång tid tar de att bygga? Ja, du är frågan vad man pratar om mini här. Det har, I media pratas mycket om små modulära reaktorer. Ja, just det. det, jag, ja. Tror det jag tror det, som det är nog är, det man avser. Som, som man avser ja. Först vill jag skicka ut en varning, därför att det här begreppet betyder två olika saker, beroende på vem som pratar. Mm. Det här generation 4 vi har pratat om, det är små reaktorer i ganska stor utsträckning. Även om de går att bygga jättestora dem också. Mm, mm. Men de ligger då ett par decennier in i framtiden mm, mm. som stora arbetshästar för att göra el. Jag tror det är de här modellerna ja, som man tar. Utan, talar om. Sen tänker man också att egentligen samma teknik som de reaktorer vi har idag, fast helt enkelt några stycken små istället för en stor. Mm, mm. Och Då är vi tillbaka till framtiden. för Så såg kärnkraftverken ut för 40-50 år sedan. Mm. Det vi byggde då det, det är ungefär det man diskuterar nu, fast att vi har lärt oss tekniken. och och kan göra det billigare, enklare och så vidare. Jag är ju både fysiker och affärsman. Fysiken i mig tycker väldigt mycket om små reaktorer. Därför att att ett av de problem vi har är att En reaktor utvecklar värme, Och det vill vi ju. kokar vatten till ånga, kör förbi en turbin Mm. Uh, en skapar el det, är det vi vill men när var stängt av reaktorn så finns det restvärme kvar som kommer från radioaktiviteten i bränslet och den går inte att knäppa av det gör att om vi tappar möjligheten att kyla reaktorn när den är avstängd förr eller senare så kan vi koka bort allt vatten och bränslet börjar smälta när härden smälter får vi en härdsmälta det är en logisk namnsättning mm. Mm. och då, då kan vi hamna i situationen att, att radioaktiva ämnen läcker ut. Det var det var som hände då I Fukushima mm. de tappade möjligheten att kyla en avstängd reaktor på grund av tsunami, jord, och, och så. Det vill vi undvika. Om du har många små reaktorer istället för en stor så är det lättare att klara kylningen i alla situationer. Mm. Mm. Så fysiken älskar de små reaktorerna, men affärsmannen är mer tveksam. Därför att det är nästan alltid så i industrisammanhang att man har som engelsmänna säger, economy of scale. att bygga en stor reaktor istället för tio små. kostar oftast inte tio gånger så mycket. Så det... äh. Men när jag får den frågan ska vi satsa på stora eller små reaktorer... så brukar jag säga prova båda. Det finns skäl till att det är intressant att prova stora flottor av små istället för enstaka. stora. Det kan hända att det finns poänger med det. Vi vet egentligen inte riktigt för förrän vi har provat. Nej, äh, förstår. Och det tar ett tag innan vi kommer att prova verkar det. Kanada först ut. De ska mm. ha en igång 2028. Ja, ja sant. Och det intressanta är att det är egentligen... tänkte att du tar de största svenska reaktorerna. Oskarshamn 3, Forsmark 3. Deras grundkonstruktion är väldigt mycket den som finns i den här kanadensiska. Jaha. Och Sen har man krympt ner det till en fjärdedel, en femtedel av den storlek vi har här. Som tänkt så, och på sikt man tänkt sig att bygga många sådana. Ja, eller... och, och storleken den är den mindre, alltså. det innebär också att det är en fjärdedel, en femtedel av kapaciteten? Ja. också. Mm. Ehm. Den här frågan anknyter då lite grann till det vi har pratat om. Är de moderna minikraftverken bättre än de vi redan har? Ja, vi har redan varit inne på det. Och svaret är, Vi vet egentligen inte. Därför att den här Idén med att bygga många små istället för en stor den är ganska mycket ekonomisk. Ska du bygga en stor då måste du låna väldigt mycket pengar och gå till banken. och det kostar väldigt mycket. kostar Om du får en försening i det projektet... av något skäl, Räntekostnaderna är en ganska stor del av hela din livsbudget. i sammanhanget. Om du istället bygger mindre reaktorer och kan göra det fort då behöver du inte ligga ute med pengarna lika länge, det blir inte lika höga räntekostnader. Så tanken är att om man, en stor reaktor, den måste du bygga på plats. För den är så stor att du kan inte frakta saker. Nej. Och Då tar det typ sju år från spadningbacken i backen till el ute på nätet. Mm. Och Det går inte att knapra så värst mycket på det. Det tar en viss tid för betong och stelna och så. Mm. Men om du bygger den så pass liten att du kan bygga den i en fabrik här borta någonstans på andra sidan jorden. Mm. De, de, de centrala delarna. Och så bygger du byggnaden här i Halland eller Småland. eller var du nu vill ha någonstans. Mm. Och Sen skeppar du alltihop och placerar in det. Då kan du komma ner till kanske tre år istället för sju år mm. med allt vad det betyder för lägre räntekostnader mm. och en lägre investering. Men om det här är mer ekonomiskt lönsamt än att bygga ett fåtal stora det beror på sånt där som ränteläge, mm. vad kan du kan du få för lån, vad kan du få för garantier och allt annat. Så det, det är en massvis med icke-tekniska aspekter som avgör lönsamheten. Ja, just det. En annan fråga som vi har berört lite grann. det finns en hel del hinder med en snabb återutbyggnad då av kärnkraften. Vad, vad skulle man kunna göra där? för att ja, få bort de hindren? de några enkla förändringar i lagen. faktiskt. Mm. Eh, som det ser ut nu så I Sverige finns det, det är det möjligt att bygga nya stora kärnkraftverk. Mm. Lagstiftningen är skriven för det. Men man har satt ett tak till att det får inte finnas mer än tio totalt i landet. Vi har sex stycken i drift så man skulle alltså kunna bygga fyra. Eh, vill man ha mer än så, ja, då behöver man lyfta det där taket tio. Sen säger lagen idag också att du får bara bygga på de tomter där det redan står kärnkraftverk. Mm. Så, och det betyder i praktiken faktiskt bara två tomter. när är Ringhals och Oskarshamn. Forsmark får bygga, men där har man idag inte elöverföring ut som räcker till för en ny stor anläggning. Men däremot har man det på Ringhals och Oskarshamn. Mm. Så här har man alltså gett oligopol. Det finns två ägare av kärnkraftverk idag i Sverige som har möjlighet att bygga. Det här är inte en fri marknad på något sätt. Vill man ha mer än så, ja, då skulle man ju också säga att det är okej okay att bygga på platser vi förut inte haft kärnkraft på. Så Det handlar om lagstiftningsändringar om man vill få en snabb utveckling. Mm. Men med Det sagt, det stora hindret idag är faktiskt inte de här sakerna, utan det är politik. Mm. Nu är vi i situationen att det var inte många år sedan som regeringen tvingade fram en nedstängning. Av stora delar av flottan. Hälften av Sveriges kärnkraftverk är stängda. Vi hade 12 som mest, nu är det 6 mm. i drift. Alla stängningar är egentligen politiska, även om inte alla politiker vill erkänna det. Och att i det läget be privata investerare, ja men hala upp 100 eller 200 miljarder på bordet och bygg ni, det är inget problem. Och man vet att efter nästa valnatt så kan det hända att hela investeringen är borta och vi får ingen kompensation. Nej, det är klart att ingen vill ta en sån risk. Nej. Och det, och det ser vi i alla länder som har stark anti-kärnkraftsopinion att privata investerare de törs inte. Ja. Det, det där skon Så det faller på sin egen orimlighet att någon privat investerare egentligen skulle våga ta den risken. Ja. Och, det, och Det betyder i sin tur att vill vi ha det här i Sverige då måste vi också på något vis plocka bort den politiska risken. Då måste det åtminstone finnas lagstiftning eller någon överenskommelse som säger att om vi ångrar oss så får du tillbaka dina pengar och mm, lite mm, plåster på såren och och verk och så, för att en investerare ska mm. våga satsa. För det här är ju en ständigt återkommande frågan för industrin. Alltså att mm. Vi behöver ordentlig framförhållning. Ja. Det är bara en sån här intressant grej som jag tänkte kasta in. Här. Ibland säger man då kärnkraftverk 12 stycken, idag har vi 6 kvar. Ibland är man kärnreaktorer, 12 stycken, idag har vi 6 mm. kvar. Är det, är det någon liksom skillnad i definitionen? För att de flesta tror jag räknar, det var Barsebäck, Ringhals, Oskarshamn och Forsmark som, som verkar. Och så hade man ett antal reaktorer där. Ska man vara riktigt strikt och vetenskaplig så ja. ska man prata om blått. Block, ja. ett, reakt ett block Det består alltså av reaktor och turbin, mm. och generator och alla byggnader. Mm. och sånt. Vi har alltså haft tolv sådana block. Mm. Sen har vi haft fyra platser där det har funnits block. Mm. Och de, det kallar man då för verk oftast. Mm. Forsmark, Ringhals, Oskarshamn, Barsebäck. Mm. Barsebäck hade två block, Ringhals hade fyra och så vidare. Mm. Så egentligen är det det som är den mest korrekta nomenklaturen. Men när man kommunicerar med folk som inte kan alla detaljer om kärnkraft då får man använda enkla uttryck mm, som ja. går att begripa. Ja, bra. Intressant. Du, hur många kärnkraftverk behövs det för att ersätta dem som drivs av fossila bränslen? Idag? Ja, jag förstår inte ens frågan. Jo, jag tror att man menar så här... att Vi har ju ett antal... Ja, kolkraftverk till exempel världen över som, som då ja. man skulle behöva ersätta med, säg kärnkraft i det här fallet. Ja. Om vi har ett kolkraftverk, och det beror väl på kapacitet mm. naturligtvis det här. Men om, om, om vi bara skulle ha kärnkraft, ja. hur, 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 hur skulle det se ut då? Äh, om vi tittar på hela världen. Jag menar, I Sverige har vi ju inte kolkraftverk. Jag förstår att det är en jättesvår mm. fråga. Ja, jag Nej, men Det är ganska lätt om vi tittar på hela världen. Då behöver vi tio dubbla. Vi har ungefär 450 kärnkraftverk, äh, kärnkraftblock då i världen mm. reaktorer med tillhörande generator och så mm. vidare. Vi skulle behöva tio dubbla det så vi skulle mm. behöva komma upp i en 4000 ungefär. Mm. Då kan vi ersätta all annan elproduktion på jorden. Kärnkraften mm. står för ungefär 10 procent av all el i världen ja, idag. Ja. ja, Ja, Intressant. Då har du svaret på det. Hur stor är risken för att elsystemet i Sverige skulle fallera av effektbrist? Va? Hur lång tid skulle det ta att återställa det sedan? Ja, helt enkelt. Hur stor mm. är risken att allting brakar? Ja. Den vanliga frågan är... Hur, när får vi en blackout? Och Jag antar att det är det den ja, jag frågan handlar om. När en total det blir svart. Ja, när det blir svart? Det är väldigt svårt att använda det som, som mått på patientens hälsotillstånd. Så att säga. För det är en ganska sällsynt händelse. Och, och elsystemet är så byggt att det finns robusta säkerhetsmarginaler i det. och det finns flera funktioner som hjälper till. Mm. Det är så byggt att det ska inte vara möjligt att en enda transformatorstation brinner upp. Och att allt blir Utan det, Strömmen ska gå flera olika vägar och det ska finnas reservkapacitet. och Och så vidare. Så att, och det gör i sin tur att det krävs att flera saker går snett samtidigt för att du ska få en stor nedsläckning. Då kan du räkna med att minst en av dem är av mer slumpmässig karaktär. Det var något som råkade hända. Mm. Uh, vi hade stor strömavbrott en gång i Sverige som berodde på att en råtta gick in och gnagde i ett ställverk uppe, jag tror det var i Luleå mm. och slog världsrekord i oral galvanism där, oral släckte ner stora delar av Sverige. Vi har haft en annan stor nedsläckning när en grävmaskin råkade gräva av en kabel på ett ställe. Mm. och Sen fick man en svängning i systemet. som fick allt tilta. Mm. Så det, gör att, det, det går inte att använda det som ett mått på systemets hälsa och därför är det omöjligt också att säga vad är sannolikheten att det inträffar. Nej. Men nu, efter alla mina professors mm. försök att komma undan frågan –så ska jag ändå ge ett någon slags svar. Mm. Det gör, ju fler tillbud du har mm. och ju större del av tiden du så att säga, är på –precis, Du har väldigt lite marginaler kvar. Det ökar ju risken. Uh, vi hade ju en stor nedsläckning i, i, på kontinenten för ett år sen. Österrikes... Ja, staden Wiens eh, elbolag mm. i Österrike de gjorde sedan en rejäl undersökning. Och det visade sig att antalet tillbud, när det nästan var fara och färde då, eh, hade ökat från 15 per år till 240 per år mm. under en, jag tror en tioårsperiod. Mm. Sånt. Mm. Så vi har alltså, alltså 15-faldig ökning av den tid på året som vi är nära att någonting händer. Mm, mm. Vi har knaprat bort en massa säkerhetsmarginaler. Ja. Och vad, beror, vad kan den här ökningen bero på? Är det ett föråldrat system eller är det att vi går över till någonting annat som inte håller måttet? Det, det? Ja. det sistnämnda mest. Dels ja. är det dåligt, dåligt underhåll och dåliga investeringar. Mm. Men det stora problemet är ju att vi har plockat bort sån elproduktion som stabiliserar elnätet. Stora, tunga anläggningar. Mm. I Sverige har man lagt ner kärnkraft, det har man gjort i Tyskland men man har lagt ner kolkraft också. som också har den här mm. balanserande effekten mm. uh, och Sen har man ersatt det med sån elproduktion som inte hjälper till att balansera och, och faktiskt också orsakar en massa trubbel. Mm. Det orsakar svängningar i systemet. så Det är ganska dyrt att balansera upp alla dessa vindkraftverk, för de orsakar instabiliteter. Och det är någonting också som man inte har pratat om i den politiska världen, hur dyrt det är att säkra upp elsystemet när man har elproduktion som man inte kan lita på. Jag förstår. Vi har tidigare talat om du och jag, när vi har suttit i stolarna här, suttit att vi var ganska nära en sån här kollaps i september. förra året. Var det jag den stämmer. du talar om? Mm. nu? Nej, det var faktiskt inte den. Det, det, vi hade en total kollaps ett par månader tidigare. Mm. Där hel Europas elnät faktiskt klövs i två delar, mm. som, som, så att grejerna snurrade olika fort. Mm. och kunde inte prata med varann. Och det här påverkade ju drygt 100 miljoner européer. Mm. Mm. Det varit nästan inte en rad om det i svenska tidningar. Hur lång tid tar det då att återstarta? Det här? samma sak där det beror på. Ett ja, ja. typiskt forskarsvar. Här. Mm. Vi har en massa reläer, alltså elektriska strömbrytare. Mm. Som sitter där ute, de gör ingenting under 40 års tid och sen händer det någonting och då snabbt slår de av det hela om det är mm. som det ska. Det vill säga, får vi en obalans då ska de slå av och skydda utrustningen. Mm. För då kan vi sen lösa problemet och slå på det hela igen. Precis som propparna hemma i ditt hus. Mm. De är där för att huset inte ska brinna ner. Utan istället när proppen har gått, då får du undersöka varför gick den och så upptäckte att oj, en råtta av kabeln här. Du får dra ur tvn ur väggen, byta proppen och sen kan du köra igen. Mm. Så Vi har den sortens skydd, men om de skydden inte funkar av något skäl, då kan vi få totalförstörelse av viktiga delar, viktiga komponenter ställverk, transformatorer ol olika typer av system. som krävs att det ska fungera. Mm. Och hamnar man det I den situationen då kan det röra sig om veckor, månader eller till och med år. Det är mycket utrustning i elnätet som har flera års leveranstid. Och Det är inte bara att klicka på nätet, och säga att jag vill ha en ny sån här anläggning nästa vecka. en det tar flera år att bygga. Mm. dem. Så att det kan ge ungefär vilka konsekvenser som helst. Jag kan ge ett, ett exempel. Mm. här också. Eh, Tasmanien, mm. ön som ligger söder om australiska mm. kontinenten Just det. De hade en havskabel från, från Australien. Och Tasmanien hade väldigt mycket vattenkraft och då skickade man den till... Mm. till huvudkontinenten så att säga och sen använder man det som backup. Fastlandet höll jag på att säga, ja, men det är ju också. Ja, att, ja. eh, och man det Man använder det som backup när vattenkraften mm. producerade lite. Sen fick ett fartyg för sig att ankra och slet av den där kabeln. Mm. Och Det här var när man hade torka på Tasmanien. Mm. Mm. Vad gjorde man? Man flög in 150 stora dieselgeneratorer. Gigantiska lastbilsmotorer, fast mycket större än det som sitter mm, i lastbil, mm. kopplat till en generator. Så man gjorde el med diesel, för man... annars hade Tasmanien gått under. Ja, det ju... ja. Och det här är ganska många år sedan, och mm. de där är fortfarande kvar. Om man inte så. reparerat havskabeln. Ja, de har inte gjort det. Men vad det här kostade, ja, det är ju enorma summor. Ja, men, ja. men i det läget, allting annat hade ju varit ännu dyrare. Mm, mm. Ja, du, sen kommer en fråga här som naturligtvis är lite svår att svara på om man inte är politiker. Varför satsar politikerna på instabila energikällor som sol och vind samtidigt så lägger man då ner mindre, äldre vattenkraftverk? Är det klokt? Jag tycker ju inte det, Daniel. Ja, det har ju framgått i det ja, ja, men det tror jag alla ja, Och de får svara själva vad som ja. är deras, deras bevekelsegrunder. Man kan ju misstänka att det har att göra med att man vill vinna val. Mm. Och att det finns tillräckligt många väljare som röstar på politiker som säger att vi kommer att greja skivan på det här viset. Mm. Mm. Det är ju en amatörmässig gissning Ja, på ja sida. Kanske så. Oh. Men vad, vad är det, bara parentetiskt, vad är, det, vad är problemet egentligen med de här äldre vattenkraftverken som man nu håller på att stänga? Ja, du. Man kan fråga sig om det är ett problem. Om man redan det skapar har ett dämt problem. upp älven eller ja. vad det är? Liksom. Det, det som har hänt är att, är att man har sagt i EU tror jag det är, att vi, vi ska bedöma alla, alla anläggningar som om de aldrig hade byggts. Mm. Och Det där har vi sedan stoppat in i Sverige via det så kallade artskyddsdirektivet. Mm. Det vill säga, och Det här är något vi har tagit på oss själva, det var ingen som tvingade oss att göra det. Men nu har vi fått för oss att vi ska bedöma alla vattenkraftverk i Sverige som om de aldrig hade byggts. Mm. Och sen ska vi då avgöra, ja, är det då motiverat att ta det här eller ska vi istället riva och återställa naturen? Mm. Det är ingen som vet idag hur, hur, mycket, hur det här kommer att slå. Om det här kommer att leda till att ett gammalt litet minikraftverk någonstans rivs eller om det kommer att leda till att även stora vattenkraftverk ska rivas i framtiden, vi vet inte. Och det, det här är som sagt ett självpåtaget problem. Grejerna är redan byggda, de har gått i hundra år många av dem. Och nu ska vi börja på fundera på om vi skulle ha byggt dem för hundra år sedan. Ja, lite spekulationer i det här, för det är klart att man börjar ju då någon gång på 1910-20-talet och, och, och bygga ut vattenkraften ordentligt i, i Sverige, de stora älvarna uppe i Norrland. Då försvann en och annan gård och en och annan by mm. försvann under vattenytan och de husgrunderna kommer väl fram idag men då kan man fundera på om man då släpper på det här vattnet igen i Elvdalarna, är det då en annan bebyggelse som försvinner på grund av att man har ett helt annat flöde idag. Nu är inte jag någon expert på vattenkraft Nej. men jag kan ju notera Det var bara ni fick en ja. fråga från jo, mig där va? Mm. Svaret det snabba svaret är ja. Mm. Det vill säga när jag pratar med folk som kan mera än jag mm. i det här ämnet mm. så konstaterar de att ett av de problem vi haft i Sverige var att när vi byggde ut vattenkraften... då har vi ju ett antal dammar som fångar vattnet. Ja. Det betyder att nu får vi, mindre variation, vi får mindre stora vårfloder och mindre vårfloder. Mm, mm, mm. Då borde ju allting ha blivit säkrare. Mm. Men det var gjort istället att då har folk flyttat närmare älven ja, eftersom den inte svämmar över så ofta. Exakt. Och så får vi den effekten. Mm. Men det gör ju i sin tur att river vi många av de stora vattenkraftverken Ja, nu idag har vi ju bebyggelse som inte borde ligga så nära arven ja. som det gjorde. Just det. Ja. Ja, så, så blir det när man vill ha sju Ja, Jag vill också ha sju Det ja, ja. kanske du får fortare än du anar. Det, vet vad andra de ja, ja. det var en liten parentes. En liten nyfiken nördfråga. Mm. Du har en sista fråga här, Jan. Och det handlar om... Oljepriset, hur ser förhållandet mellan råoljepriset och bränslepriset ut idag respektive för 10-15 år sedan? Och jag tror att frågeställaren är ute efter att man ska se hur, hur mycket skatt har man lagt på idag som inte fanns på, på den tiden. Vet du det? Den här vill jag inte svara på. Jag kan Nej. inte det. bra. Vi, vi låter det vara så. Du, jag tyckte det var väldigt intressant. Nu har vi fått en, ett genomsnitt tror jag här av, av nyfikna tittarnas frågor. Det var väldigt många. Jag har slagit ihop några som var snarlika så att du väcker ett stort intresse i alla fall och vi återkommer gärna i, i sammanhanget. Så, stort tack för idag. Mm, tack. Och för din tid. Och jag ska säga också stort tack till er som har tittat på det här spännande samtalet där Jan Blomgren, professor i kärnfysik, framförallt har fått svara på tittarfrågor, också ett samtal med samhället. Jag heter Kristoffer Jarnvall. Jag gör just samtal med samhället här på Riks. Vi ses igen. Hej!